IFK Skövde har precis besegrat Ystad IF 1 i pojka B. 15-13 skrev slutresultatet. Och mest mål i Skövde har vi här, Kasper Lindén. Hur känns det direkt efter matchen? Det känns gött att slå Ystad och vinna. Trodde du att ni skulle vinna innan matchen? Ja, trodde jag. Nu möter ni Önnereds HK 2 i nästa match. Vinner ni den? Ja, det tror jag. Kan ni gå hela vägen, vinna hela alltet? Ja. Varför? För vi är ett bra handbollslag. Vi spelar bra handboll. Tack så mycket.